mina damer och herrar, lilla röda äventyrartjejen och vulkanmysteriet. Dom. Ja, man kan få en applåd av dig. Jo då! På en numera vilande vulkan så bodde den äventyrartjej. Tjena tjena, tillsammans med sin äventyrarpappa. Tjena tjena, jag har lärt känna allt jag kan om äventyrar med hattor och ryggsäckar och allt det där. På en annan vulkan som fortfarande i allra högsta grad var levande och fortfarande så bodde en gammal äventyrarkäring. Vulkaner är det bästa jag vet! Det är varmt om att han drack alls, men det är så spännande! Den här gamla äventyrartjejen hade sytt en röd äventyrardräkt med tillhörande äventyrryggsäck och äventyravulkanhacka som lilla äventyrartjejen hade på sig varje dag. Vi där kallar just för lilla röda äventyrartjejen. Hur som helst, mor hade häromdagen bränt sig på ryggen i ett vulkanäventyr. Wow! Vägen bort till lilla röda äventyrartjejens läger. Mamma behöver hjälp. Hon har bränt sig på ryggen. Så tillsammans med sin pappa packade hon sin äventyrryggsäck. Och pappan sa: du, gå ner i djungeln. Där finns det aloe vera. Det kan du göra kräm av och smörja på mormors rygg. Så kommer hon snart känna sig mycket, mycket bättre. Okej, pappa, jag gör det. Och så klättrade lilla röda äventyrartjejen ner för bergen. Ner i dalen. Ner i den sjunkande regnskogen för att leta efter aloe vera just då. Kom gående en högrest och intelligent kvinna med spegel i pannan, en liten bedövningsspruta som stack upp ur bröstfickan och sa: hallå där, lilla röda äventyrartjejen, vart är du på väg? Jo, sa lilla röda äventyrartjejen, mormor väntar på ryggen, jag skulle behöva lite anomera. Tänkte den smarta och knipsluga tandläkartanten. Ja, nu blev hon en tant. Då behöver du bedövningsmedel. Jag vet något som är mycket bättre än aloe vera. Och tandläkartanten sa: borta i mitt tandläkartält, där har jag de allra bästa liniment och bedövningsgrejer. Du kan tänka dig, gå dit och hämta. Det kan du göra. Så lilla röda äventyrartjejen sprang bort till tandläkartälten och började rota bland bedövningssprutor och bananpenslar och sådär speglar och olika grejer. Och så började hon sjunga så: och det finns så mycket att välja på, jag vet inte vad jag ska ta. Jo, det vet jag. Tanten upp en sån där smal och spretig pensel, doppade den i florlack med banansmak. Och så började hon måla på mormors rygg. Och mormor blev så kramp. Åh, vet du, hon skriver med bananflor i ryggen i penseln. Och tandläkaren sa: jo, det gör lite ont först, men sen är det inte riktigt skönt. Fan, lugnt bara, det kommer fingrarna. Aj!
smärtor. Tandläkare till tanten klädde på sig mormors äventyrardräkt. Bytte ut sin tandläkarspegel mot en sån där äventyrarpannlampa. Och satte sig för att vänta på lilla röda äventyrartjejen som hoppades skulle komma upp på berget. Lilla röda äventyrartjejen var färdig, hade packat bedövningssprutan i ryggsäcken och klättrade upp på vulkanen. Och sa, mormor, nu är jag här, nu är jag här med bedövning. Så tandläkaren tog upp en tandborste extra hård och den hårdaste, mest fluorintensiva tandkräm man kan tänka sig. Sprutade ut den och sen så gick hon fram till lilla röda äventyrstjejen som stod förstummad av skräck. Och så borstade hon henne med fluor i ögonen. Hon snurrade till det. Hon snurrade in sig i en snurre. Jag kan höra mig. Just då kunde man höra ljudet av en helikopter. Helikoptern innehöll inte mindre än 4 tandborstsamlande tandborstsaffektionados som var ute på de mest exotiska tandborstarna i hela världen. De tänkte, vulkantandborste, bättre så kan det inte bli. Men precis när de passerade vulkanen så såg de blinket från en sån där tandläkarspegel. Tänkte, det här är en riktig guldgruva. Så de filade ner repsteget och och hoppade rakt ner i basläget. Men väg där så insåg de, det här är ingen vanlig situation. Så från att vara tandläkare, tandborst, samlare, så stressade de om och blev hjälta med olika ninja skills. Gjorde ett sånt här ninja dyk in i lilla röda äventyrartjejens väska. Bedövningssprutan, alla 4 tillsammans, höll den och rusade mot tandläkartanten full med blood of man. Tandläkartanten humlade upp. Han är bedövad med vulkanen förbrant. Där ser jag huset, sa hon och slängde sig ner. Lilla bedövningstjejen trasslade loss sig och fick fortfarande se mormor ligga där medvetslös i sina ryggsmärtor. Hon hade varken aloe vera eller bedövningsmedel. Men med den kärlek i hjärtat som bara ett barnbarn kan ha till sin mormor så gick hon fram till mormor, lyfte upp henne och höll henne tätt. Så mormor, vintern är snart här. Du kommer svalka dina brännskador. Det kommer bli bra. Och i sin famn kände hon hur mormors kropp började spritta till liv. Och mormor öppnade ögonen och höll armarna till luften och sa, woho! Vinteräventyr! Det är det bästa jag vet! Fram med ishacklarna! Och på så sätt så lever de lyckliga i många äventyrliga dagar. Bästa medarbetare vi kan tänka oss. Vi tänker så att ni behöver inte gå till skolan på måndag, utan ni kommer hit och jobbar på Rederibolaget istället. 06.00 varje morgon börjar vi jobba här och jobba med 7.00 tid.
Ja, det är tidigt, men man har för mycket gjort. 7-10 ton berättelser varje dag. Ni tjänar 25 öre i timmen. Det är rätt bra för typ 8-9-åringar. Och jag vill tacka min kollega Kritz Rättar.